Treåringen rullade över i galopp i spetsstriden men gick en stark upphämtning efteråt och hade utan fadäsen haft bra chans att vinna loppet. Med tanke på orutinen är det inte förvånande att det finns saker att slipa på, men sett till intrycket kommer vi med säkerhet att få höra mer om honom framöver. Hästen bryter allt jämt i kurvorna men så kraftfull ut när han får en utvändigt ledaren så när tog hem ett ganska bra lopp för klassen. Gången före satt han fast med kraft och sparade i V75 och formmässigt finns det för dagen ingenting att klaga på. I jänkarvagn och med spetsläge i nästa start är det bara att lira. Cocktail Jet-dottern så närmast ut att vilja krypa ur skinnet när hon i tredje invändigt satt fast med i princip allting sparat. Sett till insatserna på sistone har sexåringen verkligen hittat toppformen och med bättre klaff i ett passande gäng borde det snart bli seger. Stoet galopperade kort i starten och satt därmed långt bak i fältet när slutrundan inleddes. Spurten i vida spår var dock av det snabbare slaget och via 1.12,5 sista 1000 fick hon trots markförlusten med sig ett fjärde pris hem. Någon far med formen är det definitivt inte och med vettig uppgift är hon högintressant i kommande start. Sjuåringen hamnade svårt till från sitt sjunde spår men visade bäst fart av alla till slut när han från femte ytter avslutade 1.09,1 sista 700. Intrycksmässigt går det inte att se mycket bättre ut över mål och skulle han lottas till ett bättre utgångsläge i nästa start ska segerchansen vara god.